Vad tänker du på när du blickar tillbaka på det här året som har varit? Hur det kunde bli så totalt annorlunda än vad jag förväntade mig. Det har ju verkligen förändrat hela mitt liv för all framtid. Året som gått har varit ett chockartat sådant för Emma Mårtensson. Under våren 2020 uteslöt Emma och hennes föräldrar som var i 70-årsåldern att träffas fysiskt för att ta det säkra före det osäkra gällande det smittsamma coronaviruset. Därför hade Emma tät telefonkontakt med sina föräldrar som bodde i Örebro, men plötsligt gick det inte att nå dem längre. Emma och hennes bror blev oroliga och efter 2 dygn bad de grannar med nyckel gå över till föräldrarnas bostad. De öppnade inte dörren när grannen ringde på och tidningarna hade samlats på hög vid brevinkastet. Han gick in och frun stod utanför dörren och pratade med min bror som bor i Stockholm i telefon. Och så ropar han till sin fru då, du måste ringa 112 fort som fan, lägg på telefonen. Och då slänger hon på med min bror. Så där sitter ju vi och vet fortfarande ingenting om vad som har hänt med... Ja. De hittar då min pappa nästan medvetslös på golvet i ett av sovrummen och mamma avliden på soffan i vardagsrummet. En rättsmedicinsk undersökning visade att Emmas mamma Mona smittats av covid-19 och hade stora skador på lungorna. Emmas pappa Ronny testade positivt för covid-19 på akuten, blev inskriven på covid-avdelning och fick syrgas. Ronny var så omtöcknad att han på akuten inte kunde ta in att Mona avlidit. Det blev läkaren som fick ge honom dödsbeskedet dagen efter. Mina föräldrar har varit gifta i 51 år om jag minns rätt. Och för första gången ska han bygga upp ett liv utan sin älskade fru vid sin sida. 10 veckor efter att Ronny blir utskriven från sjukhuset avlider även han. Och så hittar vi honom död. Det fanns inte på världskartan. Det kändes som att ingenting i verkligheten gick att lita på. Allting kunde förändras bara över en dag. Och det är en fruktansvärt obehaglig känsla. Kvar blir sorgen över att ha förlorat båda föräldrarna. En sorg som Emma nu bearbetar lite i taget för att klara av. Förutom att ta sig igenom sorgen måste Emma även hantera långdragna symptom efter att också ha smittats av viruset som tog hennes föräldrar ifrån henne. Det som besvärar mig mest är trötthet och hjärntrötthet, koncentrationsförmågan och sen även att när jag försöker utmana mig själv och gör mer än vad jag egentligen har ork till så slår det direkt tillbaka med yrsel och illamående och jag blir sängliggande och huvudvärk. Så ja, det är mycket som begränsar livet fortfarande. Emma var väldigt aktiv tidigare i livet och klarade av ett högt tempo med träning, klättring, paddling och skidåkning. Numera är dock skillnaden stor i hur mycket orken räcker till. Någonting som gör det så svårt med den här sjukdomen är ju att det fluktuerar så väldigt. Så det blir jättesvårt att planera sitt liv. För det som funkar en dag kanske inte alls funkar nästa dag. Men jag har ju märkt det, att just det här att planera in flera olika saker på rad, det blir aldrig bra. Utan då blir jag riktigt dålig. Antingen redan samma kväll eller dagen efter. Det slår tillbaka. Och det där är otroligt jobbigt mentalt. Jag tror det är svårt att föreställa sig när man inte har levt i det själv. Emma fick slita för att ta sig igenom sina arbetsuppgifter, berättar hon. När hon kom hem från jobbet kunde hon ibland kräkas på grund av utmattning och illamående. Och att komma tillbaka till sitt vanliga jag, det hon är mera inställd på, så inte kommer ske. Jag har ju hela tiden ändå haft en bestämd bild av att det här kommer gå över. Jag kommer bli mig själv, jag kommer bli helt återställd. Men nu har jag ändå börjat fundera på eller förstå att jag borde förlika mig med att så kommer det nog inte bli. Jag kommer inte komma tillbaka till samma energinivå som innan. Men mitt mål är ändå att komma tillbaka till att kunna klättra, men kanske i ett lugnare tempo och inte lika många leder. Och kunna planera in 2 eller 3 olika grejer på samma dag, fast kanske med pauser emellan. Innan hade jag kunnat ta dem i ett streck. Hon blev till slut sjukskriven i några veckor och lyfte att vem som helst kan drabbas lika hårt av coronaviruset. För mig som vuxen att förlora 1 eller 2 år och gå runt och vara sjukskriven, det är faktiskt ingen katastrof. Men för barn, det kan ju vara en idrottskarriär som går i stöpet. Eller då om man pratar lite äldre, en universitetsutbildning som man inte kan fullfölja. Det är ju en fruktansvärd tragedi för hela familjen.
Och för att tragedin inte ska drabba flera så som den har drabbat Emma, så är hennes uppmaning kristallklar. Det kan ju gälla vem som helst att ta de här restriktionerna på allvar. Gör vad ni kan för att begränsa smittspridningen. Föreställ dig att det är någon du älskar som avlider. Eller att det är du själv som helt plötsligt om en vecka inte orkar göra ens 10% av det du orkar göra idag. Priset är så otroligt högt.